Dags för ett nytt avsnitt av Max recenserar, och det är äntligen dags att recensera Super Speed Golf, som efter det har använt ungefär ett år äntligen har fått en svensk leverantör, vilket innebär, tycker jag, att det är dags att presentera lite mer, i alla fall presentera mina tankar för den svenska marknaden. Vi ska se vad jag tycker om Super Speed Golf och vem jag rekommenderar det för. Jag börjar med en gång. Super Speed Golf är inte mer än vad du ser framför dig just nu. Det är fyra stycken klubbliknande träningshjälpmedel, kan vi väl säga, som är gjorda utifrån den så kallade overspeed training-principen. Jag ska försöka förklara vad det är och hur det faktiskt fungerar så småningom. Det som finns, det är fyra stycken klubbor, om vi kallar dem det, alla med olika vikt. Och förslagsvis bör man ha åtminstone tre av dem för att verkligen kunna jobba fullt ut med det. Man rekommenderar, eller Super Speed Golf rekommenderar, att juniorer och damer använder de tre på den lättare halvan, vilket är Superlight, tror jag det är. Superlight, Light och Medium, medan herrar bör använda, eller herrar och långtslående damer ska jag säga, bör använda Medium, nej förlåt, Light, Medium och Heavy. Det är i alla fall olika vikter säkert, som du förstår, och de väger alla lite olika, och det de är till för helt enkelt, det är just det här som jag säger är overspeed training, vilket inte är ett nytt koncept på något sätt inom idrotten överhuvudtaget, men ett ganska nytt koncept till golfen på det sättet att det faktiskt just nu faktiskt finns ett träningshjälpmedel för det. Superspeed Golf har funnits, tror jag, i snart 3 år, men framförallt på den amerikanska marknaden. Jag köpte mina från USA för drygt ett år sedan och har använt dem sedan dess. Då tror jag vi sett en hel del av dem i vinterprojektet förra vintern. Jag använder dem en hel del med mina golfare som jag själv coachar. Jag har använt dem en hel del själv på vissa videos. Jag har använt dem till och med i några avsnitt av fredagsfys och visar vilket bra hjälpmedel här faktiskt är. Och då börjar vi naturligtvis med, vad är overspeed training? Kortfattat så handlar overspeed training om att öka den högsta hastigheten du genomför någonting i. Det handlar om, bland annat kan det handla om att kasta en baseball, kasta en amerikansk fotboll, sparka någonting, eller i det här fallet då att svinga en golfklubba. Och principen som det bygger på är att man tar någonting lätt, svingar ett par gånger så fort man bara kan, för sen öka vikten lite grann, ta alltså en ny klubba, man svingar den så fort man bara orkar ett par gånger, och så fortsätter man så. Det finns som sagt 4 steg för att golfare här, men ofta räcker det med 3. Så själva grunden i alltihop, det har att göra med kraften du skapar som spelare och sen naturligtvis också vikten som finns i klubban. Den här är den absolut lättaste. När jag svingar den allt jag orkar så går det ganska enkelt eftersom den inte väger särskilt mycket. Det här tror jag inte ens ska väga lika mycket som en vanlig driver, för det är ju driver längre på de här skaften. Men den väger inte ens lika mycket som en vanlig driver. Det är lätt för mig att hålla en hög hastighet åt båda håll tack vare att den är så enkel. Tanken är ju naturligtvis att jag ska ta allt jag bara orkar, verkligen komma åt de här typ 2X-fibrerna som jag kallar dem, som verkligen explosiva, och lära dem att verkligen aktivera. Och ärligt talat, det jag är ute efter är bara kraft. Det beror på vilket protokoll du följer som Superspeed har satt ihop. Om du vill stå och svinga dem bara sådär, eller om du till och med vill köra lite Happy Gilmore och ta i allt du orkar med hjälp av kroppen. Ingenting är egentligen omöjligt och ingenting är, vad ska vi kalla det, någonting du inte bör göra. Utan det vi verkligen ut efter en golfliknande rotationell rörelse med så mycket kraft som det bara går. Och anledningen till att vi vill börja lugnt eller börja lätt för att sen gå uppåt, det är just för att kroppen ska vänja sig, och vi ska bygga hastighet med hjälp av att helt enkelt kroppen vänjer sig, vi vänjer oss vid att ta i, och ju starkare vi blir, eller ju mer explosiva vi blir, ska jag säga, ju mer vana vi är vid rörelsen, ju lättare blir det även med de tyngre. Så vad det handlar om är helt enkelt att höja vår absolut högsta svinghastighet, om vi säger det. Att kan du idag svinga en driver 100 miles per hour, så är tanken att med de här ska du snart kunna svinga 105, om inte 110 miles per hour, genom att lära dig att ta i. Det kanske låter lite så här, men jag ska ju inte ta i, och nej, du ska inte ta i heller. Den tanken är att vi höjer din maxhastighet, det vill säga att om du vanligtvis svingar 100 miles per hour, när du tar i allt du bara orkar, då säger vi att det är 100% av ditt max. Om vi höjer det till 110 och din normala svinghastighet ligger på 90% av ditt max, kommer det höjas när ditt absoluta max höjs. Det är så hela grejen bygger på, det är inte att du ska lära dig att ta i och alltid ta i allt du bara orkar, även om du inte ska kunna det också. Så tanken är att du ska lära kroppen ta i. Det är vad overspeed training är. Samtidigt som vi höjer den absoluta maxgränsen för hur snabbt din kropp kan röra sig i en golfliknande situation.
Som sagt, den här används vid flera andra idrotter för att hålla upp hastigheten. Du kan tänka en pitcher i MLB eller Major League Baseball som behöver kasta en boll lika fort som vi svingar en driver. De behöver verkligen hålla efter det här och få komma upp i de hastigheterna behöver du också träna. För de har det varit ganska naturligt att träna på liknande sätt. Samma sak för en quarterback i NFL. Jag tror också att det börjar komma in mer och mer i hockeyns värld bland annat. Verkligen få till den här explosionen i det hela. Som sagt, man börjar med den lägsta vikten, sen går man successivt uppåt. Det som också är viktigt här är också att vi gör det från båda håll. Som du såg så vill jag ta i allt jag bara orkar åt ena hållet för att sen byta och ta i åt båda hållen. För återigen, kroppen kan inte sätta fart på vad den inte kan sakta ner. Och det är en extremt viktig detalj att komma ihåg som jag pushar på varje gång. Superspeeds grundläggande protokoll som någon kallar det handlar om att du gör det här 5 gånger på varje sida. Sen byter du till nästa och sen till nästa och sen till nästa. Jag lovar att det blir man ganska trött utav och jag har förra vintern använt en hel del själv för att bygga upp min svinghastighet och se lite grann vad det kunde hjälpa mig med. Jag har också använt det i form av, eller just för att värma upp lite grann, att jag började med en orange whip eller en liknande grej för att komma igång och sen körde jag det här för att väcka hastigheten innan jag körde fullt ut med mina golfklubbor bara för att se till att jag verkligen exploderade och det känns verkligen jättebra att komma igång. Det känns verkligen hur jag tycker inte att det är en väldigt skön känsla att bara explodera och känna att man får ta i allt man bara orkar. Även om man naturligtvis inte smackar till en golfboll när man gör det. Men det är ett väldigt bra hjälpmedel för att just få en känsla för hur mycket vi ska ta i. Och vi gör det fortfarande relativt golflikt, vilket jag tycker är jättebra. Vilket ofta innebär att vi kan ha lite lättare att förstå hur allting hänger ihop. Vad har jag då märkt för skillnad? Jag har använt det själv och jag har använt det på flera olika spelare som jag coachar. Personligen har jag märkt, som mest märkt jag en skillnad på ungefär 4 miles per hour i min hastighet, eller driverökningshastighet. Vilket är helt okej tycker jag för att bara använda det ett par gånger. Det här gången var det faktiskt bara under samma pass utan jag slår ett par drives. Provar några av de här, körde deras enklaste protokoll bara att kunna ladda ur på olika sidor. Därefter slår jag några driver till och upplevde en skillnad, jag tror snittet låg ungefär, om vi ska vara ärliga, runt 2,9 miles per hour, men högsta slaget var 4 miles per hour snabbare. Jag har också använt en hel del olika spelare som sagt och sett positiva förändringar hos allihop. Vi har några spelare som bara har fått använda dem. Jag har helt enkelt bara gett dem en av de här och bett dem att bara visa mig, ta i allt du orkar åt båda håll, bara explodera, ta i allt du bara kan. För att lära dem att ta i. Många gånger får du ta den där lilla gränsen att ja, men jag ska inte ta i så jag vågar inte ta i och då får vi aldrig heller en lite högre svinghastighet. Och där tycker jag att de här har verkligen räddat många gånger för att jag förstått. Men okej, det är så här det känns när jag tar i allt jag bara orkar. Jag behöver kanske inte vara där men de börjar förstå tanken. Och där har jag också märkt en stor skillnad hos spelarna när de börjar förstå hur allting hänger ihop. Och hur det faktiskt hjälper dem att gå framåt. Spelare som jag coachar lite oftare som jag till och med haft till att värma upp med de här. Har till och med sett ökningen ända upp till 6 miles per hour med sin drive. Vilket jag tycker är väldigt, väldigt bra. Och ett par veckor, en månad är väl det absolut längsta som vi har gjort det kontinuerligt och verkligen under kontroll. Men där har vi som sagt också sett en 5-6 miles per hour ökning i svinghastighet. Vilket är extremt bra med tanke på vad det är du gör. Vad är det mer vi kan önska oss egentligen? Det är just det som Superspeed Golf ska göra. Och jag kan inte säga någonting annat än att det verkligen, verkligen funkar. Så är det så att du faktiskt genomför deras protokoll som finns under en längre period, kanske 3-4 månader. Och helt enkelt går igenom hela processen så tror jag verkligen att du har lite speed att unleasha. Eller helt enkelt lite hastighet att släppa lös, precis som Superspeed Golf själva säger att det är till för. Så jag är väldigt nöjd med vad de levererar och hur det hela fungerar. Hur enkelt det här är ärligt talat att använda. Dessutom gör det sig också väldigt bra som sagt som ett uppvärmningsklubba. Man behöver inte använda alltihop utan det kan också funka som en klubba. Bara för att till exempel som jag brinner mycket för att om jag slår en drive på höger vill jag sedan ta ett par svingar på vänster. Så att man har en driver på det hållet bara ta en Superspeed Golf i vägen, slå 2 gånger och så tillbaka till din vanliga driver. Det finns så mycket mer man kan göra med dem. Allt ifrån knästående svingar, Happy Gilmore, vanliga golfsvingar, allt vad det finns hur mycket som helst. Och där är också ett positivt del med just Superspeed Golf för att de själva som företag är väldigt duktiga på att dela med sig av sin kunskap genom sociala medier, dela med sig på tips på övningar och allt vad det är. Så man får liksom mycket mer än bara produkterna när man köper Superspeed Golf, följer deras hemsida, vi har deras nyhetsbrev. Det finns mycket vi kan få en hel del enkel information till och verkligen se att vi använder det här på absolut bästa sätt. Så det behövs väldigt lite instruktion för att göra det på ett riktigt bra sätt. Vilket alltid är bra för träningshjälpmedel. Och som sagt, det finns många delar vi kan använda det till. Så jag kan helt klart rekommendera Superspeed Golf. Frågan kanske bara är till vem? För när det kommer till en rekommendation för någonting sånt här.
så måste vi ta flera olika saker i beaktning. Men för det första är det är ett bra högkvalitativt träningshjälpmedel. Det är precis som många andra träningshjälpmedel jag recenserat på sistone. Det är ett bra skaft. Det andas kvaliteten när man håller i det. Det är som att hålla en riktigt bra golfklubba. Så du får verkligen vad du betalar för återigen. Men de kostar ju lite också. Och jag är osäker på de svenska priserna just nu. Jag minns att jag betalade drygt 3000 kronor för alla de här fyra. Och som sagt, du behöver inte fyra stycken om du ska använda det själv. Men det kommer kosta en del om du vill ha de här. Så det är väl egentligen det vi kan ta hänsyn till. Jag har använt de här från allt till juniorer, till höghandikappade spelare, både damer som herrar, medelhandikappare och elitspelare. Och de funkar lika bra för allihop, för alla har en hjälp av att låsa upp sin hastighet, om vi säger så. Så jag kan verkligen rekommendera Superspeed Golf till samtliga variationer av golfare som finns där ute som bara vill slå längre och känna att man utvecklar sig. Med det sagt så handlar det just nu om vad du vill investera, om du vill lägga de här pengarna. Jag kan med väldigt stor säkerhet säga att investerar du i en uppsättning med Superspeed Golf och använder den själv, så lovar jag att det kommer finnas en hel del hastighet att hämta där för dig. Jag ser ingen anledning än så länge att det inte skulle ske. Jag har ännu inte träffat på någon golfare som jag har kört det här med som inte har fått ett positivt resultat i sin svinghastighet, vilket naturligtvis är ett väldigt plus. Exakt hur mycket du har hämtat det kan jag tyvärr inte svara på, men du har troligtvis en hel del hastighet där att hämta. Och som sagt, 3-4 miles per hour, det är en hel del om vi ser till procentsatsen ökning och det lilla man faktiskt behöver göra, för det är inga tekniska förändringar, det är ingenting sånt. Så egentligen är väl det vi behöver ta hänsyn till. Det finns ett resultat att hämta, det tror jag absolut, men samtidigt så kostar det därefter också. Finns det andra sätt att göra det på? Ja, liknande sätt det finns det absolut. Inga träningshjälpmedel så sätt, utan man kan göra det och hitta liknande sätt med till exempel bara ett skaft eller något liknande, men det är inte lika enkelt att göra. Så det är sant. Superspeed Golf fyller verkligen en funktion för den här overspeed training som de erbjuder, och de gör det riktigt, riktigt bra. De kostar därefter, och det är egentligen det du får ta hänsyn till. För det du får är en grymt bra produkt som verkligen levererar det den ska göra. Och jag är hur nöjd som helst med dem jag har och använder dem både själv och till mina spelare. Med andra ord är Superspeed Golf någonting jag verkligen kan rekommendera. Jag ska se till att lägga ner lite kontaktinformation till den svenska leverantören här i beskrivningen om du vill veta lite mer. Har du några frågor kring hur jag använder dem, tveka inte att höra av dig på sociala medier, Instagram, Twitter, Facebook, och ställ din fråga. Prenumerera gärna på vår YouTube-kanal. Så länge för att tack så mycket för att du tittade. Lycka till med träningen och kör hårt.